ska göra nu då, det är att fästa den här grävmaskinen till en egen animation. Vi har precis tittat på hur man gör en animation där väggarna kommer på rätt plats i våran timeline. Och den här gången tänkte jag att den här grävmaskinen eller bulldozen skulle åka omkring på tomten också. Den här nu aktiviteten som vi har här, som jag har lagt in längst upp, där ska den ligga, ska den tillhöra den. Och vi ser att under attached här, så ser jag att det finns absolut ingenting. Jag gör så här att jag går till view-fliken för att få fram mitt selection tree. Jag väljer i det här selection tree min bulldozer, och då ser jag också att den blir markerad här. Jag högerklickar och väljer attach current selection. Då får jag den här bulldozern att vara med där, och jag kan titta när jag klickar på den som nu heter explicit selection här nere, att den är med. Det är bra. Så, när ska vi börja? Idag, vi ska hålla på några dagar. Kanske vi gör de där inne. Så, sådär. Och den ska ha en task type, och jag tänkte den kunde vara temporary. Så. Så, och nu kan vi också se Gantt-schemat så att den kommer att ligga längre. Under configure så kan vi bestämma att de som är temporary, den är ju nu inställd på att vara gul och väldigt transparent, men jag skulle inte vilja ha det. Jag väljer bara namn här uppe. Så att de som är temporary, de ska inte ha någon graphic override. Sådär. Jag går till simulate först och främst, så kan vi se att den här grävskopan, den står där. Ja. Och den ska också försvinna någon gång. Eftersom den är temporary. Hoppas jag. Det var jag. Hur långt satte jag den på egentligen? Ja, där försvann. Okej. Om vi nu ska göra så här att vi ska lägga till en animation för det här. Hur gör vi då då? Jo, vi har faktiskt skapat en animation sedan tidigare, men vi kan börja med att gå in och titta på den. Vi går till Home och så går vi till den som heter Animation här då. Här kan vi se vilken animation som är vilken genom att vi klickar på den och spelar upp den genom att trycka på Play. Där har vi en animation där den backar. Och sen så har vi en animation längst upp där den kör framåt. Och vi väljer väl den som heter Scene 1 då. För att lägga till den så går jag tillbaka till min timeliner, och nu släcker jag stänga det fönstret. Så jag går tillbaka till timeliner, och här kan vi välja först columns. Vi väljer choose columns och vi tittar på animation. Se till att den är klickad. Nu kan vi välja animation och vi bläddrar ner här till scene 1. Så. Och nu hoppas vi att det här fungerar. Så vi trycker på simulate och vi trycker på play. Den rör sig lite dåligt, va? Jag tyckte den hoppade omkring lite i början. Den känns inte riktigt synkad på något sätt. Vi ska ta och prova igen, och vi ska ta och korta ner tiden på den här. Den planerar start. Vi ger den bara... Kom igen nu då. Planerar start, det får jag välja här. Så. Planerar start på den första aktiviteten här. Den ska... Vi bläddrar upp så. Den ska börja den 10:e och sluta den 12:e då. Så har vi lite bättre koll på den. Den ska ju som sagt vara temporary, och den ska innehålla den här grejen. Vi går till simulate igen. Vad den håller på med.
Okej, vi gör så här istället då. Vi tar den andra animationen och ser om det funkar bättre. Jag har ju faktiskt gjort en reserv här också, som vi gjorde tillsammans. Det andra gjorde jag häromdagen, så det är inte säkert att den är bra gjort. Så, vi följer den som heter Animation 2, scene 2. Och så väljer vi Simulate. Och så väljer vi Play. Så ser vi, hur fan funkar det? Så var det något som jag hade gjort fel på förra gången där. Men på det sättet så kan vi alltså låta en maskin köra omkring samtidigt som vi bygger huset. Så. Så. Det var det slut, så där har vi tillfället.